Venga, dale el pez. Oye, oye, ¡ney! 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 Ja, hur många ägg ska man ha då? Jag älskar det bara. Okej. Nu ska vi ta det. Ägg. Vilket? Ska vi plocka med? B. B? Vad är sämst? Nu då? Så. Ska jag hålla det upp och ner eller? Ja. Aha. Varför sa du inte det? Ska jag hålla i något? Nej, du ska bara titta. Nej, jag spillde. Amen. Lite till. Stopp! Där! Hallå, det här är inte lätt. Klockan tickar. Fick jag bonuspoäng? Thank you for that. Inte ugnen. Okej. Okej, jag tycker bara. Vad ska man trycka? A sen eller? Varför händer ingenting på mig? Nej! Jag brände min kaka! Mamma! Hallå. Mäkoka. Nu är dekoration bara. Jag kommer igen då. Det är fast snabbt. Ta det lugnt, du gör ju så snabbt så du... Nej! Thank you.
Var är mina grejer? Jag tryckte på A. Men vad ska hända? Det får vara så. Jag orkar inte. Du är ju konstig. Very good ändå. Jaha, varför får vi inte se?